Och man kan säga så här, alltså du var egentligen alldeles för mycket kroppsligt för den här grejen. Ja, det var alla som för 2 år sedan, men det gick ändå bra. Och då är det så här, så att ni vet nu när vi ska slå det här världsrekordet, att det är inte jag och Andreas som avgör, utan vi är vittnen. Och det är sen Guinness Book of Records som med hjälp av de här filmerna kommer att godkänna det inte. Och den som ska börja är Yuseph! Varsågod! Och det här är publiken! Applåder nu! Kom igen nu! Lite musik idag som du har! Har du lite musik? Okej, vi sjunger lite. Kom igen nu! Och så räknar vi tillsammans allihopa och ser vad det blir. Det är ett världsrekord på gång. Vänta lite, vi måste ha tidtagar ur. Någon som har det? Kan du ta tid, Andreas? Andreas, ta tid. Om du då säger 3. Om du 3, 2, 1. Och sen kommer vi se. Du kör, när vi, även när vi säger stopp, så kör du 2 till. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kom igen, räkna med 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Heja på nu! 27, 28, 29. Ja, kom igen publiken! Hjälp Josef! 30, 31, 32, 33, 34, 34. Är det lång tid kvar? Okej, det är tiden i slut. Bra, kom igen! En applåd för Yuseph!